Den åttonde stjärnan, jag en tandtatt såg. Det ska bli kalas, strumpemamma har kafferep i din byrålåda, den med strumpor i. Vad är det för fantasi? En byrålåda med en massa tanter i. En byrålåda med en massa tanter i. Nej, men jag har väl strumpor i min byrålåda för det mesta. Vilken härlig dag. Det är faktiskt ganska skönt ute. Nej, men tanter i strumplåda. Tänk om man hade... Men vad är detta? En tanthandske i min strumplåda? Ja, jag är väl inte någon tant efter vad jag kan förstå. Nej, det ska bara vara strumpor i min strumplåda. Kunde greppa min handske. Jag kan inte gå. Här är ju min handske. Unge man. Ja. Ni ska nog låta bli att stjäla handskar från äldre respektabla damer. Nu kom jag för sent. Jag är faktiskt på väg till kaffekalas till strumpmamma i strumplådan. Och sen ska jag hinna köpa blommor. Jag är mycket generös naturliga. Kom ihåg det. Kaffekalas i strumplådan? Lilla knäckebrödsbordet, nu ska jag sjunga en sång för dig. Nu rullar luletåget på rälsen, nu rullar luletåget på rälsen, nu rullar luletåget på rälsen mot Luleå. Vad är det du sjunger för någonting? Ja, det var bara en liten sång, mamma. Res med mig, Stina, i en rådbåt i Kina. Det går så långsamt. Nej, vi kan inte hålla på och sjunga här nu. Förstår, snart kommer alla tanterna hit och jag har ingenting färdigt. Det ska väl bli roligt för dig, Lillstrumpa, att få träffa alla tanterna. Eller hur? Ät inte på bordet. Ja, men det där bordet ska vi ju ha. Vi ska ju ha kalas och ska ha två till också. Mamma, knäckebrödsbordet har fått barn. Ja, kan Strumpa få barn så kan väl knäckebrödsbord få barn. Mamma, jag tycker inte om kalas. Varför det då? Nej, jag tycker inte om kalas med sådana där tanter. Då går jag hellre och hälsar på Lull och Änglaljus. Prata inte om det där julpyntet nu igen. Julpyntet? Det är ju mina vänner. Sådana griller. Små sockor kan få i sina, ja, sockor. Nej, men det var att väldigt vad de här ser ledsna ut nu då. Titta på trädgårdsmästare Rosenthals tulpaner. Va? De här får ju stötta upp med ståltråd varenda sten. Mamma, får jag lukta på en tulpan? Ja, det ligger den där, lukta du. Det sitter en liten älva där inne. Va? Jo, det sitter en liten, liten älva där inne. Nej, jag tror inte att det finns älvor i tulpaner, men i rosor. Kanske. Mamma, trädgårdsmästare Rosenthal sa att tanterna är lika visna som tulpanerna. Snälla Lillstrumpa, så där får du inte säga när tanterna kommer heller. Det bär sig inte. Nej, nej, nej. Det är inget roligt med kalas. Då får man inte ha mamma för sig själv. Och så måste man bara sjunga sånger och vara snäll och rar och hel och ren. Jag går till kakelugnen, ja. Va? Vad står det här? Sockans sista chans. Sockan August försvann i förra veckan från sitt hem. Ja, det skulle jag vilja göra också. Vad ska jag ta vägen nu då när alla tanterna kommer? Det vet jag. Jag ska ta rulla ihop mig med tjocka släkten. Förlåt mig, lilla Rigmor. Jag ska bara... Så att jag väcker dig. Ja, egentligen.
Egentligen är det ju så här det ska vara. Hoprullade strumpor i lådan bara. Ja, snart så sover jag gott tills alla tanten har gått. Nu kommer ett par. Då är jag genast in i sömnen far. Vad har du där, kära Elsie? Ja, det är faktiskt en hemlighet. Och om det absolut envisas så är det klart jag kan visa dig det. Vad förskräckligt vad det ser blek och glömig ut. Din mage, den har du kvar. Mm. Det äter väl slapsar i de kakor som vanligt, förstår jag. Ja, kära Exi. Jag kan inte låta bli. Jag är tokig kakor, förstår du? Mm. Det är lilla Risto också. Mm. Vi tröst äter båda två. Kan vi inte stå här och prata lite? Men mamma, var är du någonstans? Kom nu, lilla älsklingen. Men var är de nu? Änglaljus. Här är jag. Är du där? Ja, man kan väl röra på sig. Och på så sätt. Mm. Änglaljus. Mm. Om jag hade dina vingar bara, jag skulle helt från tantkalaset fara. Åh, det kan vi lätt ordna. Och vuss, här kan du få låna mina. Här kommer jag. Isch, vad smutsig. Hoppsan. Försök nu. En, två, tre. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. På det sjätte smäller. Det gick inte så bra. Flyga kan vi spara änglar. Någon hemma? Strumpen, mamma. Kom nu, lilla älskling. Ska vi leta efter lilla... Hallå, här är vi, lilla Risto och jag. Här är jag. Ja. Kom nu, älsklingen, så ska du få en liten kaka, förstår du? Om du hoppar upp så... Tänker du sätta hunden vid bordet? Ja. Så, lilla älskling. Ja. Och kakor. Ja. Det var väl trevligt. Tant Elsie och tant Ann-Marie. Nu jag försvinner i kakelugnen in. Till Lois lilla fina krypin försvinn. Ja, det förstår jag mer än mer. Jag flyger upp till mig, ja. Hellre än jag med på sånt där kalas. Ja. Nej, förresten, det gör jag inte. Jag går in till Lois och hälsar på. Även om man blir lite smutsig. Stäng dörrarna. Livet är upp och livet är ner. Det beror på hur man ser. Min vita klänning. Är det inte framme hos lilla Lund snart? Jo, alla vill att jag ska man får inte störa Lund när han dricker sin choklad. Och vad ska jag då göra då, för någonting? Jag har ju så stöd. Oj. Vad är det med dig, lillstrumpa? Det låter som du sålt smöret och tappat pengarna. Sålt smöret och tappat pengarna? Jo, det ska jag tala om för dig, lille Luj. Det kommer en massa tanter på besök till mamma idag. Stackars lillstrumpa. Ja, men... Det är väl ingenting att låta så där för. Jag ska jag snart hjälpa er, men jag ska ta och titta i min bok Den stora hjälpen. Mm. Fast egentligen så har jag inte tid med sånt här, för jag ligger faktiskt och tänker på mångt och mycket. Och på så sätt? I min fina snusdosa. Då kan vi se tankar, vantar, slantar. Ja, här har vi det. Tanter. Tok för tanter.
det här nu då? Tissel och tassel i kakelugnen. Och var är Lillstrumpa någonstans? Ja, var är du någonstans, Lillstrumpa? Tant Ilse har gott med sig. Kolla då, ge tant Ilse en puss. Vad har du för gott med dig, kära Ilse? Ja, det är gottet det är till barnet, Ann-Marie lilla. Barnet, ja. Ja, Risto och jag måste få se underverket. Hur många hål har han blivit? Åh, han är 8 hål idag, kära Ann-Marie. Kom du då, tant Ilse har namn med sig. Ja, jag undrar bara så var han kan vara, ja. Nu öppnar jag luckorna. Men du, Lillstrumpa, ja. Skynda dig ut nu så din mamma inte märker vad vi ska göra. Ja, Loj. Du, Lillstrumpa, vi ses under bordet. Mm. Fridens. Fridens. Här är jag, mamma. Nej, men Lillstrumpa, är det här inne du är, lilla gubben? Ja, här är jag, mamma. Lilla älskling, jag undrade så vad du var någonstans. Vad söt han är. Ja. Risto. Risto. Åh, vad fin du är, Risto. En liten kaka, jag vill inte ens se. Jag tycker att tant Ann-Maries hund är mycket sötare, Risto. Jaha. Jag undrar vad hälsovårdsnämnden skulle säga om det där. Lilla gubben, mamma undrade så vad du var. Nu är alla tanterna här, förstår du. Så nu måste du lova att uppföra dig väldigt ordentligt, lilla gubben. Ja, lilla Risto är här också. Du, lova nu att du sjunger den där sången så fint som du någonsin kan. Den där som mamma lärde dig, du vet. Sov det lilla vide. Nej, mamma, aldrig. Sitt stilla här vid kakelugnen så ska mamma gå och koka lite mera kaffe. Hallå i strumplådan, här kommer tantsurre! Hejsan flickor! Hej Elsie! Det var länge sedan sist, Elsie. Ja, det var det, sorry lilla. Ja. Du är det lik. Ja, det får man verkligen hoppas, Elsie. Hoppas att det är mycket kakor till dig och mig, lilla. Och kära hjärtan, jag ser så kakmonster. Ann-Marie och Elsie, hej. Hejsan. Hej, Rut, jag också här. Hej, flickor. Hej, lilla sorg. Oj, vilket tantkalas. Där var förutom tant Elsie och tant Sörre, tant Vilhelmina och tant Frida och tant Viola och tant Greta och tant Rut och tant Ann-Marie. Men hon var bäst, för hon hade en hund. Strumpan, jag måste säga att dina kakor de är en aning torra. Kaffet, det tycker jag verkar lite blaskigt. Men det gör ingenting, lilla gumman. Jag vet att det gör så gott du kan. Ja, Elsie lilla, det kommer strax mer kaffe. Jag har faktiskt en flygmaskin. Älskling! Du får inte äta upp Lillstrumpan. Han är på att äta upp Lillstrumpan. Nej, men gud vad jag har ont i magen. Jag skulle ju inte ta en kaka till mig. Nej, du skulle nog inte bli med. Men de där marängerna har jag faktiskt inte smakat. Det är inget roligt med de där tanterna. Det är mycket roligare med sovande strumsläktingar och hund. Risto. Mm, det är mycket bättre, varsågod, det är mycket bättre. Mm. Ska du ha med Risto? Kommer få du med kakan? Apropå marängen, flickor, apropå marängen, så tänker jag mig att du, Strumpmamma, får gärna ge mig receptet på marängsvish. Jag tänkte överraska min lilla mat. Orkar han med det? Vad sa du? Orkar han med det? Ja, marängsvish orkar han med. Så jag har min make här i handväskan i säkert. Vad har du? Make, lilla Strumpa. Åh, han har gått och rullat ihop sig bland de andra strumporna, kära Elsie. Det är dags för härliga tantkalas, för att små gubbar gömmer sig.
Vi kan väl förstå att de alltid tackar nej. Tack och lov att man kan gömma sig. Och vi pratar om kläder och vi pratar om barn. Och vi ser ju små dukar med olika gång. Tack och lov att man kan gömma sig. Om ni undrar var våra gubbar är, så svarar de allihopa sist så här. Tack och lov att man kan gömma sig. Lika bra bli av det. Men det är ängla ljus. Vad är det för tanter som är? Det där jävla möjliga tanter, ser du väl. Men du, den här, hon med höga klackarna. Hon heter tant Sofie. Det är så ful. Du, hon där uppe då, den tjocka tanten med stora tänderna och den elaka rösten, vem är det? Det där! Jo, det är tant Elsie det. Hon låter som en höna hela tiden, hör det. Men du, vet du vad vi gör? Du sa så, hon kacklar som en höna. Du kan väl ta och förvandla det till en höna och så går du där framför henne uppe på bordet. Det skulle vara roligt. Min make är galen med mig. Ja, och mina barn, de är väl och fostrade dem. Tänk en flicka häromdagen. Så gav min make mig det här pärlansbandet. Örhängena, de har också fått. Ja, visst. Kläver, ja. Jodå. Och mina barn, vet ni vad de gör varje fredag? De sjunger för sin älskade lilla mor. Mor, lilla mor. De är väl som du. Vad gott det här var. Tänk flickor att häromdagen så kom en man och gav mig pärlhalsband. Och mina barn, de sjunger en gång i veckan. Mor, lilla mor, vem är väl som du? Jag kacklar på kvack. Jag heter tant Elsie då och då. Men nu tror jag att jag kan gå. Ja, det ska jag också. Vet du hur? Ska du kalla mig för en höna? Uff, det var det. Tror jag ska ta och vattna min lilla ros. Nej, men vad är det här? Det låter som om det har hamnat en höna i min strumplåda. Konstigt. Nej men det har det gjort. Nej men lilla hönan. Hej. Välkommen. Vill du vara kvar hos mig? Jag begriper ingenting av någonting nu för tiden. Vad blir det för rätt? Och det är jordgubbstårtan som står där på bordet. Du kan börja du, lilla Ann-Maria. Jag ska bara mala lite mer kaffe. Alltså. Äter jag mer nu? Stumpan lilla. Och spricka. Får jag tandshund om tandspricka? Oh, nej, så säger man inte, förstår du. Mamma, tanterna ser ut som vissna tulpaner. Men du lovade ju mamma att inte säga så, lillstrumpa. Kan han inte sjunga en sång? Jo, det har han lovat. Han ska sjunga Sov du lilla videung. Den sjunger han så bra. Jag gör det under bordet, helst i smyg. Ja, gör det. Låt oss höra. Vi ska sjunga alla med. Det går riktigt bra, ska du se. Sjung nu, lillstrumpa. Nej, jag vill inte sjunga från det här. Jo, men gör det. Så ska du få se vad vi ska göra sen. Ja. Börja nu. Ja, då börjar jag. Sov du lilla vide ung, än så är det vinter. Än så sova björk och ljung. Ros och hylla sitter. Än så är det innan rön i blomman står. Sov du lilla vide, än så är det vinter. Jag har fått gå ner. Ristå! Ristå! Vi måste!
Tänk att det här var det roligaste tantkalas jag varit med om på år och dag. Det dröjer nog innan de där tanterna kommer hit igen. Det tror jag också. Men har ni tänkt på vilka små gubbar de hade? De var jättesmå. Titta nu ska ni se. Strumpmamma, hon är på väg med kaffe till strumpepappa. Ja. Ja, men då tassar jag till mamma och pappa. Ja, gör du det. Strumpepappa, du kan vakna nu för nu har tanterna gått. Tack och lov att man kan försova sig. Ursäkta mig, Edvard. Ringmo, jag måste få sätta mig på dig här ett tag. Här, lilla strumpepappa, ska du få lite kaffe. Ja, det var roligt när tanterna kom, men det var roligare när de gick. Ja, vi har det skönast när det bara är vi två. Ja, det har vi. Tre. Ja, och hela släkten med. Vill du ha en maräng? Ja, kan jag få en maräng? Ja, kan du få det av pappa? Men du... Nej. Får inte smula ner släkten här inte. Ja, jag tror att det är dags att byta strumpor. Jag får tvätta de här senare idag. Men vad är det här? Jag säger det. Först så talas det om tanter i strumplådor och så kommer det hönor upp i lådan och nu en handväska. En tanthandväska. Jag har väl aldrig varit tant i ett tidigare liv. Men det är kanske mycket man inte har varit med om. Jag har glömt väska. Jaha. Ja, men det kunde jag tänka mig. Kan man skilja handskar, då kan man skilja väskor också. Akta dig nu. Snorvalp. Snorvalp?